God jul på er alla. Hoppas att ni alla har haft än så länge en trevlig julaftonsmorgon. Och att ni har haft en god frukost än så länge. Jag antar att ni har säkert ätit frukost innan ni ser den här videon. För den här kommer säkert upp typ 12 eller någonting sådär. Jag ska försöka lägga upp den här så tidigt som möjligt. Eller så tidigt som möjligt, men jag kommer nog lägga upp den runt 12 i alla fall, så den kommer inte att komma upp vid 4 liksom, för det känns som att 4 så kommer andra vara, eller kommer folk vara upptagna med liksom annat, äta middag eller precis kolla färdigt kalanka eller någonting, jag vet inte. I alla fall, jag tänkte bara göra en liten snabb video där jag säger god jul och jag hoppas att ni kommer få ha en trevlig julafton. Kan väl som vanligt egentligen prata lite mina åsikter om julafton. Eller säga vad vi brukar göra på julen och vad som liksom, ja, några extra tankar om det. Vanligtvis på julafton här nu så brukar ju vi... ja, egentligen är det ju dagen innan egentligen, 23 december, brukar vi ha en liten stund med bara familjen egentligen. Där vi liksom tar hand om faktiskt julklappsutdelningen redan där egentligen, där hemma. För att, vi brukar mest bara göra inom familjen och sånt där med julklapp och så. Och sen då så är det bingolotto senare sen på kvällen och det spelar vi fortfarande. Kalla oss gamla och tråkiga, men vi spelar i alla fall bingolotto fortfarande. Jag och min bror gör det, mina föräldrar gör inte det. Och sen då så julafton så åker vi iväg till och träffar släkten och äter julmat och det. Vi äter inte riktigt samma kanske som många andra, vi äter inte... det här med Janssons frestelse och prinskorv och köttbullar äter vi inte på julafton. Däremot brukar vi äta det på annandag jul istället. Istället så brukar vi äta dopp i grytan, gör vi. Alltså att vi doppar bröd. Det låter väldigt konstigt när man säger egentligen. Det är som att äta en blöt smörgås. Men man doppar det i det här typ skinkspadet i alla fall som man kokar skinka i. Så det är väl det, och sen Kalanka och Karl-Bertil Jonssons julafton och hela det köret. Men så att traditionen kommer typ att se ut likadan. Det här julen är vi faktiskt hela släkten, eller inte hela släkten, men vi kommer vara, nu måste jag tänka här hur många personer vi är. Vi är 4 stycken i vår familj, sen är 3 stycken där. Sen är det 4, vänta, 7, 11. Ja, hur många är de egentligen? De är ju hur många som helst. 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken. Vad blir det? 6 plus 11. 17 blir det. 17 pass. 17 pass kommer vara i ett enda hus. Och en hund. 17 pass och en hund. Det kommer, alla kommer typ, vi kommer ta varandras luft. Men det blir kul i alla fall, oavsett. Ni får jättegärna skriva ner i kommentarerna vad ni brukar ha för traditioner. Jag vet att jag brukar säga det varenda julvideo. Med liksom hur ni brukar fira jul. Det är kul att läsa tycker jag. Och höra vad andra har för traditioner. Ni får gärna skriva också i kommentarerna vad ni fick för någonting i julklapp och sådana saker. För det brukar jag också fråga varenda jul. Annars brukar jag precis egentligen som många andra jular, julvideos, så säger jag faktiskt likadant egentligen, att jag brukar tänka ganska mycket på de som inte har möjlighet faktiskt till att fira jul på samma sätt som vi har det här, eller här, ja, det är inte bara här i Sverige liksom, alltså här i Sverige så finns det de som inte har råd heller, egentligen, självklart. Det finns ju faktiskt de som är typ uteliggare och liksom inte har möjlighet att fira jul. Jag vet inte om jag har sagt det någon gång, men min favoritfilm som jag kollar
det är en tradition för mig är det. Jag kollar varenda år, kollar jag på 1984-versionen av A Christmas Carol, eller en julsaga, eller en spöksaga, eller någonting annat. Jag har hört någon översättning på det. Och det är hela den här med Ebenezer Scrooge och hela den här, kan nog säkert hela den här grejen, som är baserad då på boken som Charles Dickens skrev. Jag gillar den sagan väldigt mycket, gör jag faktiskt, för att på något sätt så påminner den mig om att vi har det ganska bra ändå egentligen. Alltså, just för att den visar lite hur folk kan fira jul. Jag tänker på typ, om ni kan den här sagan med Bob Cratchit och allting, att de har inte lika bra ställt liksom, och har liksom mindre med mat att dela på hela familjen egentligen och sådana saker, så har vi det ganska bra egentligen. Så jag vet inte vad jag försöker komma med, men det jag försöker säga är egentligen att när julen kommer så brukar jag liksom skänka en extra tanke egentligen till dem som faktiskt inte har möjlighet till att fira jul, utan istället blir det som en helt vanlig dag för dem och ja, inte har något hem helt enkelt. Så att ja, det är tråkigt. Men som sagt, jag tänker inte göra er mer deprimerade idag. Tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Jag ville som sagt bara säga god jul på er. Och så syns vi snart igen faktiskt. Jag kommer att lägga upp en video den 1 januari. Kommer jag göra där jag... just det kan jag säga också. Först avslutar vi detta också. 1 januari kommer månadsvloggen. Den kommer lite annorlunda än vad jag tänkte, för den skulle egentligen komma första fredagen i månaden och sådär. Men det finns en liten anledning till varför den kommer den 1 januari. Och ni kommer få höra det varför sen. Jag kommer antagligen också i den videon typ gå igenom allt som hänt under 2017. Både personligt och YouTube-kanalmässigt. Så att så hoppas att ni ser fram emot det. Sen det andra som jag bara tänkte ta lite snabbt här. Jag sa ju innan på månaden här att jag antagligen kanske kommer att göra en till video till julafton. Tyvärr så kommer inte det bli så. Just för att jag typ... Jag ville göra faktiskt en topplista på... det var så här, var Retroresan var som inspirerade mig till att göra det. De gjorde ett avsnitt där de rankade sina topp 100 spel av all time. Topp 100 var lite för mycket tänkte jag, men jag tänkte göra en topp 50. Men sen så insåg jag att det var väldigt svårt att göra faktiskt. Så det sket sig, gjorde det. Så tyvärr så kom inte den att komma. Men i alla fall, jag hoppas att ni ser fram emot 1 januari-videon. Den kommer säkert bli ganska lång, den videon. Mycket att prata om, mycket som har hänt under det här året faktiskt, väldigt mycket. Så ja, det var nog allt faktiskt för idag. Som sagt, god jul på er. Vi hörs snart igen.